Jag ska förenkla de här uttrycken. Jag vill göra det Så då multiplicerar jag här med 5 i täljare och nämnare. 5 gånger. Allt det där. Och här multiplicerar jag med 2 i täljare och nämnare för att få till 10. Och då så får jag 5 före täljaren. här då. 2x plus 1. Sådär. Så jag måste göra lite längre här. så. Delat med 10. Minustecknet här ska jag vara observant på. För jag ska subtrahera hela täljaren här. Nu är det bara en term så det blir minus 2x där. Multiplicerar in femman i parentesen så får jag 10x plus 5 minus 2x genom 10. Och det här då blir 8 8x plus 5 genom 10. Sådär. Och där har vi då vårat förenklade uttryck. Sådär. Skulle man vilja så skulle man kunna gå vidare här. Eftersom att vi har en term där och en term där så kan jag ta 8x genom 10 plus 5 genom 10. Och det här då 8 genom 10. Både 8 och 10 är delbara med 2. Så det här blir 4x genom 5. Plus 5 och 10. Båda här är delbara med 5. Så då får jag en halv. Så där skulle du också kunna skriva det. Men vi har i decimalform då 0,8x plus 0,5. I boken så anger de det där svaret, 0,8x plus 0,5. Men jag skulle ändå svara det där. 8x plus 5 genom 10 som det förenklade uttrycket. Jag tycker om att svara på rationell form sådär. Så prata med din lärare hur han eller hon vill ha det, om hon vill ha det sådär. Eller om du ska skriva det som decimalform. Jag försöker själv att undvika decimalform om det går att skriva på det här sättet. Men som sagt, prata med läraren så att ni är överens, till exempel på ett prov, vad han eller hon vill att ni ska skriva. Så att ni är överens.